Vi kör igång. Japp. Yep. Kör igång spiritboxen. Den här låter ju... Finns det någon som vill kommunicera här? Den här visar temperaturen. Temperaturen kan stiga eller gå ner en grad. Eller flera grader. Är det någon intelligent själ som vill prata med oss så gör det genom den här. Kan du säga ditt namn? Vad heter du? Ropa på mig. Kan du få EMF-mätaren att lysa upp på lamporna igen? Kan du få lamporna att lysa upp? Ända till gult. Kan du få lamporna här att lysa upp? Lys upp två stycken till. Försök att lysa upp två lampor till här. Tack så mycket. Ja. Försök att säga något genom den här då. Jag förstår om det är svårt att manipulera, men försök att säga någonting. Jag kör på 100, det går lite långsammare med kanalen. Är det någon som vill prata genom spiritboxen här? Försök att prata via den. Lys upp tre lampor då. Lys upp till den gula. Tack. Jättebra. Jag måste göra det. Kan du få lamporna att lysa upp igen då? Där ja. Lys upp en till. Kan du få en till lampa att lysa upp? Lys upp tre. Finns det någon här hos oss? Tack. Där kom tre upp. Lys upp en till. Kan du få en till lampa att lysa upp? Lys upp tre. Finns det någon här hos oss? Tack. Där kom tre upp. Eller två. Ja, kom igen. Kämpa mer. Bra. Men försök att nå upp till orange också. Finns det någon orm som kan komma hit och röra sig vid nallen? Kan ni visa era närvaro? Stol där. Stol där. Stol där. Thank you.
många fingrar håller jag upp? Kan du räkna mina fingrar? Hur många fingrar håller jag upp? Kan du räkna mina fingrar? Hur många fingrar håller jag upp? Kan du räkna mina fingrar? Sänk temperaturen runt den här. Hallå, det är sånt här. Hallå, det är sånt här. Jag hann inte se dig där på min... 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 Det är någon där. Det verkar som ni är rädda för oss. Eller är kanske rädd för mig? Kom igen nu. Okej, farfar, om du är kvar här ikväll, kan du visa dig en gång till? Ta energi och visa dig en gång till. Är det öppna också? Jag kan sätta den. Så du kan ha den i knät eller någonting. För att du har stängt av, då har ni flight mode-läge nu. Ja. Du får EMF-mätaren att lysa. Det lyser upp några lampor där. Kom igen nu. Vi ser existens. Vad gör så lätt? Visa att ni finns. Visa att ni är här och hälsar på. Lys upp den här nu. Vi ser att den reagerar lite grann på den här. Mm. Ska jag säga. Jag brukar blinka till lite grann.
motståndsstyrka. Ja. Exakt. Eller? Exakt. Exakt. Är det Märta? Är det... Så det är snabbt hon aldrig svarar efter första. Hon brukar gå ganska lång tid. Är det Märta som är här? Jo, klockan två. Mm. Det brukar alltid hända grejer i köket och hallen igen. Mm. Och det är typ då jag har mina sista två timmar där det händer grejer. Mm. Sen brukar det bara dö ut. Så du brukar sitta uppe till nät. Fyra ibland? Ja, okej. Okay. Sitter du helt själv då? Alltså? Helt själv. Mm. Nersläkt. Mm. Och så försöker få kontakt. Mm. Och då sover ju barnen där inne. Okej. Okay. Och Sambo ligger oftast här och har däckat före mig. Du ser den röda knappen som inte lyser ovanför där. Ja. Om man trycker in den, då börjar den spela in med mikrofonen. Alltså den börjar, då börjar... Jag vet. Det kan ju vara svar på din fråga. Att du sitter uppe till klockan fyra. Det brukar hända saker, sa du. Mm. Jag brukar sitta upp till klockan fyra för det brukar hända saker. Om jag säger jag vet. Jag vet. Ja, men jag vet, det är ju rätt intressant att visa, för att komma och lägga pussel då. Och, så, vi pratar om att du sitter här upp till klockan fyra, för då händer det saker. Du säger det själv, det händer saker. Ja. Och den säger jag vet. Ja, den var ganska tydlig, den responsen. Och, ja, alltså jag tycker att det är ju... Någonting som eventuellt kommunicerar på det viset att säga jag vet. När vi sitter och pratar om när det brukar vara som mest aktivitet på natten mellan två och fyra. Jag vet. Eller att den vet att du sitter uppe och väntar på dem. Alltså det, man kan ju spekulera mycket som helst. Ja. Jag ska inte säga att det är paranormalt, men jag tycker att det är en intressant, intressant svar också. Ja. Den kommer ganska snabbt ändå, vet du. Så att det brukar ta ganska många minuter innan, och det är ingenting som är förbestämt heller. Nej. Utan när den får kontakt, får den kontakt. Ja. Ibland kan hålla kontakt jättelänge, ibland tappar den. Men när det händer, då är det alltså någonting som manipulerar in? Ja, någonting finns i den här EMF, vad ska man kalla det? Ja. Funktionen. Ja. Min identitet. Wow, identiteten. Kan flyga mot mig? Jag såg att det var någonting som flög förbi där, men jag tror att det var lite damm. Alltså... Jag blir inte mer här heller. Nej. Kolla. Alltså, kolla. Så här långt. Alltså, det finns ingenting här borta. Så. På något jävla sätt är det någonting som... Start om den igen då. Ohelig. Vad ohelig. Den börjar alla vara. Alltså, ställer jag upp så här, händer ingenting. Vi försökte så.
Nu har man satt den så här. Så jag undrar om det är något... Om du känner av åt det här hållet. Men... Nu lyser alla tre. Fjärde. Fjärde som du inte orkar. Kom igen nu. Lys upp den sista. Lys upp en lampa till. Det kan vara två stycken som försöker ta på den där. Då kommer det gå enklare. Du får hjälpas åt att lysa upp en lampa till. En till. Kom igen nu. Ni kan ju det här. En till. Man märker att de försöker. Mm. Så ja, en till. Tryck en lampa till då. Kom igen, en lampa till. Ta i nu, en sista lampa. En till. Använd energin runt omkring oss. Kom igen nu farfar, du kan fixa lampa till. Om du är här. Man vet ju aldrig vad som kommer. Han sårade mig. Den var tydlig. Ja. Frågan om den har någon relevans. Han sårade mig. Och det är också svårt att säga vem det är som säger om det är en man eller kvinna. Jag hörde inte alls om det var man eller kvinna. Nej. 89 år. Han sårade mig 89 år. 1989 kanske. Det där är intressant. Mm. Vi får med det där nu. Jag tyckte det var jättetydliga svar. Mm. Men det kan komma tydliga, men det behöver inte betyda någonting för att man vet inte vad det betyder. Nej, det kan ju vara några grejer som har hänt här tidigare som inte vi har någon aning. Precis, det låter nästan lite så för att det där har inte jag någon koppling till. Jag kan inte komma på, fast jag kanske kommer på sig. Ja. Jag brukar ofta använda det ordet när jag beskriver orben, häpnadsväckande. Okay. Har du sett det några inlägg, häpnadsväckande? Ja, ofta skriva. Kanske har du relevans där då. Och din pojkvän? Snälla, förlåt. Tyckte han så. Snälla, förlåt. Tyckte han så. Som flög från dig då. Det var någonting som kom från din sida som flög ganska snabbt ner. Snett ner till vänster, ner mot stolen. Okej. Ingenting av elektricitet här. Nej, helt sjukt den här delen. Förresten, jag tänkte på det här. De här flugorna skit som flyger här. Ja. Det är inte så att de ser ut nej, som... Nej, jag flug... Det var det bästa jag sa till min sambo när hon satt för två dagar sedan. Och sa till honom, fan, jag såg den där flugan. Ja, så den där flugan har varit här rätt länge nu, det är sommar. Så jag började filma den för att visa henne då hur den såg ut. Ja. Gråsvart. Den är gråsvart. Gråsvart. Ja, ja. Jag tänkte bara för och det. De kommer så här små ser de ut. Och så är det så här. Bjum, bjum, bjum. Skillnaden är det kommer en vit pulserad. Ja, precis. Det är så stor skillnad. Ja, jag tänkte på det. Jag såg två flugor som var här nu. Så tänkte jag, men om du har koll på flugorna här. Så för att insekter, de kan väl ha så att få
får de ljus på sig så kan vi reflektera någonting. Ja, ja, men just de här som flyger här. Mm. Jag satt och kollade exakt vad jag ville se färg och hur det ser ut. Mm. Och det är en gråsvart fläck som bara... Mm. Så tråkigt liksom. Mm. Så att jag var verkligen... Sen jag pluggade... Han slog mig. Liksom. Mm. Och insekterna, de så jävla gråa och tråkiga. Liksom. Mm. Kolla om du kan få dem där. Om jag släcker här nu, för nu är det en massa flugor här. Mm. Sätt igång kameran på en gång så kollar du runt omkring här. Mm.